Välkomna tillbaka till ett nytt spännande avsnitt. Jag köpte ett AV-system, ett original, för 300 kronor. Katalysator. Och den behöver jag för att ta bilen genom besiktningen. Så att det här är en riktigt bra kap. Och så har vi nya, en sån här packning som, är, som ser ut som en munk. Som vi behöver, och sen en vanlig packning. Och sen finns det såna här... Ja, med fjäder som kommer jag sitta på för att flexa. Med ljuddämparen längst bak. Den sitter bara med 17 mm. Så det blir ganska enkelt. Så. Jag har fastnat här. Så. Det tog inte så lång tid alls. Då tar vi bort midpipen nu. Samma sak där, två skruvar. Ganska enkelt. Inga konstigheter. Så, nu har vi bara downpipen kvar. Och den fixar vi uppifrån. Och nerifrån. Så det är både upp och ner. Och så tar vi bort lambdasonden där nere. Och så har vi skruvar muttrar här. Fem stycken. Och sen är downpipen borta. Så enkelt. Så, och det var lambdasonden. Den ställer vi åt sidan. Det var downpipen. Så den är klar nu. Det är bara att sätta i originalsystemet. Sen är vi klara för idag. Såja mina vänner, då är vi klara med downpipen. Nu ska vi köra midpipen, där sitter en katalysator på den också. Och sen kör vi den sista biten, och sen är vi klara. Så mina vänner, nu är det dags för midpipen. Och först har vi den här koniska packningen som ska på här. Pang. Och sen har vi de här fjädrade skruvar och butter. Ska vi klura ut på något vis hur de ska sitta. Så. Och den ska sitta. Så. Och så har vi någon gummi upphängning här borta. Vi sätter upp den först. Åh jävlar. Så, då har vi något som håller upp den åtminstone. Nu ska vi klura ut hur de här ska sitta. Vilken sida fjädern ska sitta på. Och så vidare. Och vi har den. Nej. Ja, tror jag ska sitta på det här viset. Fjärden. På den här sidan. Muttern på andra sidan. Så.
Så nu har vi två katalysatorer på bilen. Och jag passar att den är tät här borta. Kör vi den sista. Nu kör vi den sista biten här. Ska vi se hur det går. Ja, men då så, då kör vi på det här. Hoppas att det inte läcker bara, annars får man lägga av gaspasta. Men, i alla fall. Tack för att ni tittade, mina vänner. Men innan vi avslutar, kan vi starta motorn och lyssna hur det låter.